Ja, hästarna och kuskarna får ju inte njuta av en ledig påskdag och så är inte heller du, Micke. Nej, men varför är inte Per Skoglund här? Har inte du funderat? Jo, lite. Ja, men han är hemma och tar hand om alla sina hästar. Och idag är det dessutom... Ja, han är jätteduktig. Han mockar boxar, berättar han. Han har fått ont i ryggen av det också, stackaren. Men idag är det någonting som heter final i Spring Race. Och det betyder att... Ja, det har varit V75 i 4 dagar och man har även samlat ihop pengar i en jättestor jackpot, en multijackpot. Så det är 45 miljoner till en vinnare idag, om du blir ensam på V75. Det är monstruösa summor och därför är Per Skoglund bänkad. För han är nämligen en logisk tänkande människa och sådana vinner inte 45 miljoner. Så de skickar en blådåre som mig istället hit istället och bjuder på tipsen. Där har du anledningen till att jag sitter. Ja, det var din anledning i alla fall. Jag är bara glad att du är här och guidar mig. För att vi har jobbat tillsammans tidigare under travställningarna när jag var skripta. Och förstår ju inte så mycket, så jag är glad att du guidar mig framåt. Jo, du visste vad voltstart och bilstart var här. Ja, det kan jag i alla fall. Du är långt kommen där. Ja. Idag är det sista chansen att kvala in till Olympiatravet som går på lördag på Åby. Och det är det största loppet för våren för travhästen. 1,5 miljoner till vinnaren. Näst största loppet är efter elitloppet kan man säga att Olympiatravet är. Och idag om man vinner så tar man den sista biljetten dit. Och den biljetten hoppas jag faktiskt att Make the Mark tar. Det är en av mina absoluta favorithästar. Det är en helt underbar travare. Han vann jubileumspokalen på Solvalla förra året. Han spurtar alltid helt fantastiskt. Han har spår 1 bakom bilen idag. Och många kanske tror på honom. Men han är inte så startsnabb och han har inte startat på länge. Jag kräver inte vinst av Make the Mark idag. Så att på något sätt, det är kul att han är med. Men jag tänker inte lägga alla mina pengar på att han vinner just idag. Nej, men ändå en liten extra förhoppning att han ska... Mitt hjärta klappar för honom. Ja. Han har dessutom laddat upp väldigt speciellt inför dagens start. Han var på Solvalla i onsdags. Mm. Och då tänker du, ja han var ju där och tränade såklart. Nej, det var han inte. Vad gjorde han då? Han var där på en avelsvärdering. Han ska ju få barn när han är klar med karriären. Då blir han en avelsting. Så att jag tänkte det är ju fint betyg väl? Ja, men det är det ju såklart. Ja. Det är ju en jättefin häst. Han kommer säkert få jättefina avkommor. Men jag tänkte att vi skulle titta på hur det såg ut när han var där på den här avelsvärderingen. Ja, nu har han anlänt till Solvalla Make the Mark. Men den här gången ska han inte tävla, utan idag är det dags för avelsvärdering. Som vanligt skötare med Anne Ratikainen. Fattar han att det inte är tävling just idag? Jag tror att han fattar det, att det inte är tävling. Det är något annat som gäller idag. Han är väldigt lugn och så. Brukar jag vara lite mer tävlingsnerver på honom? Jag är inte nerver, men han är lite mer tackad när det är tävling. Och så. Dina nerver då, när det är en sån här dag? Hur viktigt är det för dig som skötare? Och det är klart att det är viktigt att man måste försöka visa hästen i så gott skick som möjligt och så det är viktigt. Ja, man har ju tvättat honom extra noga med shampoo och fixera och frisör. Är det extra balsam i manen idag? Det är lite balsam i manen också. Och svansen då? Ja, det är också. Och naglarna? Ja, men allt är fixat. Idag så har vi tittat på honom. Vi har skrivit en exteriörbeskrivning på honom. Vi har gjort en veterinärundersökning och vi har mätt honom. Vi har sett honom i rörelse, både skritt och trav. Och sen har vi skulle fortsätta med bedömningen av härstamning och prestationer. Och tränaren Petri Salmen, han har smygit runt här i bakgrunden och kollat på Make the Mark när han har bedömts. Hur känner du en sån här dag? Ja, det är alltid lite spännande och lite nya saker man lär. Jag har inte varit med tidigare. Det var lite roligt att se lite vad de gör. Och naturligtvis att det var ännu bättre känsla att se att han, jag tycker att våran häst såg riktigt, riktigt fin ut. Spännande att få vara med på en sån utvärdering. Tror du Petri var nöjd? Ja, men han fick ju bra betyg med Make the Mark. 75 på en skala upp till 100. Det var jättebra. MVG kan man säga. Ja, det är MVG. Det är visserligen gamla systemet. Ja, det är gamla systemet. Men det får gå ändå. Mm. Du, om man ser till dagens lopp då, vad har vi för vinnare om nu inte han väntas ta det? Sorbet är ju stor favorit. Daniel Redén är det som tränar. Han bedriver Travsveriges Real Madrid. Han har alla de bra hästarna känns det som. Så att Sorbet... Honom ska man tro mycket på idag. Men även Stefan Melander har bra hästar. Han har 2 stycken. Milligan School, redan etablerad stjärna. Och en annan häst som heter Zach Zoomer. Han tar alltså amerikanska hästar. Stefan Melander, han köper dem från USA. Jaha. Ganska billigt. Fyndar så här, kollar på video och så köper han dem bara. Så tar han hem dem, förvandlar dem till storstjärnor. Nuncio, Scarlet Knight och allt vad de heter. Oj.
Jag vet att ni har ju pratat med Stefan Melander såklart om de här fantastiska hästarna som man får se i ert program i eftermiddag. Men jag skulle så gärna också vilja höra nu om man ska vinna dessa, vad sa jag, 45 miljoner. Ja. Var lägger du dina tips någonstans? Hos vilka hästar och kuskar? Ja, jag tycker att man kan spika Månprinsen AM. Det är det bästa kallblodet vi har i Sverige. Och man kan spika nummer 6 år B. Sen har jag en vinnare i den sjätte avdelningen som heter Mr. Golden Quick. Han spurtade fruktansvärt bra senast. Jag tror att han spurtar ner allt igen. Glöm inte i V75-1 nummer 4, Ricke. Den har ingen annan med. Det blir bara du och jag som har med den på. Kanske du också, men det vet vi inte i alla fall. De som lyssnar. Men spännande eftermiddag, när drar ni igång? Vi drar igång 14.30, 12. Vi kör hela vägen ut till klockan 7 i TV12. Bra. Tack snälla, Micke. Kul att se dig igen. Detsamma. Ja.